fan dom en grupp. Jag vet inte, jag försöker kolla upp den i båten. Så många som har skrivit. Jag vet inte, narkotika handel. Men... seriöst, varför kör en grupp? Säkert okej. Ja, vad har du för smärta? Sala också, vi tar ut 20 minuter. Ja, vi drar stopp på 4 mil här.